Vad betyder den här verksamheten för barnen? Den här verksamheten betyder jättemycket. Många av barnen kommer ju hit och är normala. De har ju en timme då de är helt normala som alla andra. Och det är så vi försöker hålla det. Det ska vara så normalt som bara den. Och bara det här av att du kommer upp på en häst och du får en helt annan rörlighet. Du är inte begränsad till en rullstol längre. Du är inte fast på marken längre. Du är som alla andra. Ja, men vi var ju här i somras och delade ut ett stipendie. Ja. Hur pass viktigt var de här pengarna? 50 000 som ni fick av det här tillgängliga stipendiet, hade du sagt? Ja, vi hade ju inte haft möjlighet att göra den investeringen själva. Dels är det ju enklare att komma till lyften här. Det är säkrare för brukaren och för oss som använder det. Dörren till foajén, det är ju en extremt stor förbättring. Det har varit väldigt svårt att komma in i lokalerna tidigare utan hjälp. Så att det känns som ett stort lyft. Hur kommer det sig att du brinner så mycket för detta, har du sagt? Jag började jobba med det här när jag gick i åttan på praktik. Och sen så bara fann jag det. Och sen efter det så har jag hängt här nästan varenda dag. Ja. Jag tycker det är jättekul att tycka om att utbilda mig. Och det är jättekul att se hur glada alla barnen blir. Hur mycket ridningen kan ge för dem. Och hur mycket skratt man ser. Man ser jättemycket där barnen, alltså barn som aldrig skrattar annars skrattar en hel halvtimme. Så det är jättekul.